Hej, jag tänkte vi nu skulle ta och titta på selektioner. Det finns ju lite olika sätt att kunna använda sig av selektioner i C, så jag tänkte vi skulle kika på varianterna och hur de fungerar lite grann. Selektioner använder vi för att göra vägval i programmet. Vi vill att programmet ska gå åt ett håll om man har någon slags indata och är det någon annan data som gäller så ska vi gå åt ett annat håll. Så vi tänker oss att vi har ett program som går så och någonstans kan exekveringen liksom delas så att vi har två olika saker som görs. I vanstandard.io.h och så gör vi en liten main-funktion till det där. Så jag tänkte att vi tar och definierar en ålder. Int känns lite att ta i, så vi definierar oss en short ålder istället. Vi bör inte bli äldre än 32 000 år i alla fall, hoppas jag. Och sen så ska vi då hämta in en ålder ifrån den lyckliga människan som kör det här programmet. Med printf skriver vi ut och med scanf hämtar vi in denna ålder. Som ni ser här så använder jag ett svenskt tecken i mitt program och det gör att vi får ge stöd för svenska tecken genom att inkludera lokaler.h och sedan säga set lokaler lc all, Swedish. Kan göra en liten kommentar på vad det där är som händer. Ger stöd för svenska tecken. Sådär, nu borde vi kunna skriva ut svenska tecken på skärmen och man anger hur gammal man är. Än så länge inget nytt. Det nya kommer nu. Nu tänker jag mig så här att om man är över 65 år, då skriver man ut på skärmen att du är i pensionsålder. Använder ordet if för att kolla och det jag vill kolla är ett villkor. Åldern man just skrev in, om denna ålder är större än 65. Men 65 är ju en sån här hemsk siffra att ta med i koden, så vi säger istället pensionsålder och så gör vi en liten konstant istället. Så vi skapar oss en konstant som är pensionsålder som vi säger är 65. Om man är över 65 år så skriver vi nämligen ut på skärmen: du är en pensionär. Sådär. Vi definierar en ålder. Frågar hur gammal man är, man matar in det. Om denna ålder är större än pensionsålder, det vill säga 65, skriver vi ut på skärmen: du är pensionär. För det kan man ju omöjligt ha vetat ändå, eller hur? Vi prövar. Hur gammal är du? 38. Inget hände. Vi uppfyllde inte det här villkoret, så därför hände ingenting. Vi kör den igen och dra till med 86 år gammal. Då skriver den ut: du är pensionär. Anledningen till att det skrivs ut är att vi kollar här om den här åldern som man matar in är större än pensionsåldern, det vill säga 65. Om det där är sant så gör vi det där. Annars så gör vi det inte. Vi skulle kunna bygga på det där programmet med det där inte-alternativet. Och det gör vi med hjälp av ordet else. Det som händer här är att vi kollar om åldern man matade in är större än pensionsålder. Om detta är sant gör vi det där. Else, eller på svenska annars, gör vi det där. I någon av dessa två lägen kommer vi att hamna. Antingen där uppe eller där nere. Vi kör och provar. Hur gammal är du? 23 säger vi. Du är inte pensionär.
Om vi kör programmet igen och matar in en hög ålder, 67 till exempel. Du är pensionär. Så på det sättet så kan vi då styra exekveringen av programmet antingen åt ena hållet eller åt andra hållet. Ibland så är det som så att man inte vill styra exekveringen åt ett eller två håll utan kanske åt flera håll. Då finns det ytterligare ett sätt vi kan göra. Det finns något som heter else if. Låt oss säga att vi har en pensionsålder som är 65. Vi kan göra en ny deklarering av helt enkelt en hög ålder. 50 får vi säga är en hög ålder idag. Om ålder är större än hög ålder, då kan vi skriva ut på skärmen, du är inte pensionär ännu, men vänta bara. Vi har nu tre stycken olika saker som kan hända här. Vi har ett program som löper och därefter så kan den grenas ut åt tre stycken olika håll. Antingen har vi matat in en ålder som är högre än 65, då landar vi där. Eller så kollar vi, har man matat in en ålder som är högre än 50, då kommer vi där. Och sista fallet, else, är att vi har matat in en ålder som är under 50, då kommer vi där. Ska vi pröva? Vi matar in en ålder på 58 år. Du är inte pensionär nu, men vänta bara. Det som hände där var att vi kollade först om åldern var högre än 65. Om åldern hade varit högre än 65 hade vi landat där. En if-sats fungerar som så att den kommer att gå in i någon av dem, men bara i en av de här olika. Vi kan inte komma in i ett läge där vi kommer att skriva ut du är en pensionär och du är inte pensionär nu. I en utav de här så kommer vi att komma in och skriva ut, inte i flera. Kan även nämnas det att det som exekveras är ju ett så kallat block. Till exempel om man har matat in 80 år, då utförs det där blocket. Om blocket, i vårt fall är blocket printf-raden, om blocket som ska utföras här en rad och bara en rad, behöver vi inte måsvingar, men om det är fler än en rad som ska utföras, då behöver vi ha måsvingar för att visa var någonstans vårt block börjar och slutar. I det här läget hade jag egentligen inte behövt måsvingar eftersom det som utförs bara är en rad långt så att säga. Men om det var flera saker som skulle utföras, då har jag mer än en rad så att säga, och då behöver jag dessa måsvingar för att visa var mitt block börjar och slutar någonstans. Köra det igen. Testa på 76 år. Då är man pensionär. Och så kör vi på något mitt emellan. 56. Då är man inte pensionär nu. Och så kör vi något litet. 4 år. Då är man inte heller pensionär. Det är bra att veta. Så där är ett sätt att använda sig av selektioner i C. Jag tänkte vi skulle ta och titta på ett annat sätt vi kan använda oss av selektioner. I det här fallet så tänker jag mig snarare att vi ska skriva in en bokstav för hur roligt det här är. Så vi ska ha en bokstav och så ska vi fråga användaren. Är detta skoj? Ja, lite och nej får bli svarsalternativen. Ska man mata in bokstaven J, L eller N? Hämtar vi in den här bokstaven, sparar den på adressen till val. Så, vi skriver ut en fråga. Är detta skoj? Så ska man då svara med bokstaven J, L eller N om det är ja, lite eller nej, det är inte skoj.
Sen så använder vi scanf för att hämta in detta val. Och sedan så ska vi då använda en switch för att göra selektionen här. Switch är ett annat sätt att göra selektioner på, och en switch-sats skriver vi på det här sättet. Vi skriver switch och sedan ett värde. Det här värdet kan vara en integer eller det kan vara en character, eller så kan det vara något som heter en enum. Men en integer eller en character är de olika valen som vi har att switcha på. En switch fungerar ungefär som en spisplatta där vi har olika distinkta lägen, i alla fall som spisarna såg ut förr så att säga. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 så att säga. Vi har distinkta lägen som vi kan använda oss av. Så. Här skriver vi då ut, vi skriver case och sedan vilken bokstav vi förväntar oss, ett kolon och därefter vad som ska hända, och när det är färdigt så skriver vi break. Nu var det caset där slut, så kunde man ju svara något annat också. Vi kan svara L för lite. Då skriver vi ut på skärmen exempelvis lite kul är det allt. Och avslutar casen med en break. Sen så hade vi det negativa fallet kvar, där man inte tycker detta är kul. Nej, speciellt skoj är det nog inte. Och så avslutar det med en break. Break-ordet berättar nämligen när case-fallet är avslutat. Så det som börjar med ett case måste alltid sluta med ett break. Och det som står däremellan är det som gäller för just när detta case blir uppfyllt. Nu skriver vi bara en rad, vi skriver bara en printf-rad, men vi skulle kunna haft många, många fler rader med kommandon. Så länge de avslutas med en break så är det okej. På samma sätt som man med en if-sats använder ordet else för att fånga upp övriga, så att säga, händelser, så har man i en switch-sats ett ord som heter default. Default är då det som händer om inte något av de övriga händer. Till exempel om vi ska be någon mata in tre möjliga bokstäver. Om man inte lyckades med det så kommer vi alltså på default-satsen. Vi kan här skriva ut du lyckades inte att ange en bokstav. Och även den avslutar vi med break. Så, nu har vi gjort en switch-sats så vi testar väl om den här fungerar. Är detta skoj? Jag är benägen att svara ja på den frågan, så jag säger J. Ja, visst är det skoj. Och så kan vi testa nästa fall. L. Ja, lite kul är allt. Och för att vara på den negativa sidan säger vi nej på den frågan. Nej, speciellt skoj är det inte. Det intressanta fallet är dock om vi trycker på något annat. Om vi skriver till exempel T. T är ju inte ett av de här giltiga casen. Det som bör hända är att vi landar på vårt default case istället. Och vi skriver ut, du lyckades inte att ange en bokstav. Så negativt. Så där ser alltså en switch-sats ut. Switch-satser använder man när det är distinkta lägen som vi har att välja på. En if-sats använder vi när det är ett visst värde. Till exempel om man ska ange sin ålder och upp till och med 50 år så räknas man som ganska ung till exempel. Bra, mycket bra exempel. I ett sånt läge så använder vi då en if-else-konstruktion, och om det är distinkta lägen istället som vi har att välja på så är det en case som gäller. Med detta tackar jag för mig. Hoppas att ni lärde er någonting.